Jag såg att de hade sån här julöl här. Ska jag köpa två? Ja, visst. Tack. Är den på? Är den på? Okej. Om det känns... Ja, absolut. Så du och Harry, har ni dejtat någonting eller? Om jag får fråga. Nej, det har vi inte. Nej, jag tänkte bara hur ni känner varandra från... Ja, alltså vi har väl bott i Malmö jättelänge, jag vet faktiskt inte riktigt. Det var bara att igår så fick så här en dejt med mig. En dejt till mig med en som den själv är emot med. Jaha, med Kim menar du? Ja. Okay. Visst är det konstigt, eller? Men det låter lite konstigt, fast alltså, de är väl inte mono eller exklusiva eller någonting, så det kanske inte var något konstigt från deras sida. Nej, men jag tänker ändå man kan väl hålla sig till samboregel, att man inte dejtar sina sambos i alla fall, eller deras partners eller ex. Ja, lycka till med det. Jaha. Jag dejtade min blivande sambos partners partner innan jag ens hade hunnit flytta hit. Wow. Vad ska du filma med den där då? Jag tänkte nog bara... Alltså du med det här att vi sitter här och hör och pratar? Ja, om det... Hej, Jessys konstiga filmprojekt. Det är inget filmprojekt. Vad är det då? Det är en undersökning. En undersökning? Ja. Av hur du reagerar när du är på dit? Ja, precis. Hur går det då med din undersökning? Kommer du fram till någonting? Jag vet inte vad jag kommer fram till. Får inte jag filma dig lite? Det fick du den. I 3 sekunder, ja. Ja. Men snälla. Nej. Men kan jag inte bara få testa lite? Det är min telefon. Det är min telefon. Men det är ju det. Gav jag något kul, eller? Vadå för någonting? Jag vet inte, var du som ville gå ut och filma? Ja, fast det sa jag ju bara för att du skulle vilja följa med mig hem. Ja, alltså om du vill. Är det bra ut, eller?
Mycket bra. Thank you.